Samma som förra gången. Vi har ju a plus b, parentes i kvadrat, är a upphöjt till 2 plus 2ab plus b upphöjt till 2. Det är regel. Sen den andra regeln är a minus b upphöjt till 2. Så har vi a upphöjt till 2 minus 2ab plus b upphöjt till 2. Så det är bara den plus och minus 2 som är skillnaden. Så ska vi titta här. Det är ju 9 är 3 upphöjt till 2. Sen har vi x upphöjt till 2 där. Och där har vi 2 multiplicerat med 3. Jag multiplicerar med x, menade jag. Multiplicerar med 3. Så vårt a är ju x. Vårt b är ju 3. Så har vi, och det är plus emellan. Den andra termen. Så för a har vi x är därmed 3 parentes i kvadrat. För b så har vi 16 är ju 4 upphöjt till 2. Så vårt b är 4. Och här är det i upphöjt till 2. Så har vi redan a är i. Vi kan titta om det funkar med den här också. Så har vi 2 multiplicerat med i multiplicerat med 4. Och det har vi 8 i. Så för b så har vi i subtraherat med 4. Och parentes upphöjt till 2.